För mig är det viktigt att killar och tjejer får samma förutsättningar och att det är jämställt när man idrottar. Inom handbollen har vi kommit en bit på väg, men det finns mer att göra. Handbollsförbundet har varit rätt tydliga med att man har blivit ett jämställt förbund. Alla våra matcher sänds på samma plattform som herrarnas. Vi exponeras mer i media än vad vi gjorde innan. Och det finns liksom ett intresse kring damhandboll. Och så var det inte förr. Om det var en dammatch så var det bara när det liksom verkligen brände till i ett slutspel. Så att där upplever jag en stor skillnad. Nu har det blivit också att vi lägger på väldigt mycket för de här grejerna. Men det är också för att vårt förbund verkligen har gått ut med att de vill vara ett jämställt förbund. Tävlingsmål går ju på oavsett vad det är. Det är roligt. För mig kändes det ganska naturligt att skaffa barn. För det jag kände då var att ska jag vänta till efter så tror jag min karriär kommer vara kortare. Det finns ju också den fysiska aspekten att man till slut kanske får det svårare att skaffa barn ju äldre man blir. Det Amina har gjort är superimponerande. Hon var fast besluten av att hon skulle kunna kombinera elitsatsningen och ha ett barn. Vi har väl egentligen ingen utarbetad strategi utan det är lite från dag till dag. Oftast så kan Emil ta Lo under tiden jag tränar. Det är pusslande men hittills har det funkat bra. Amina, det var när hon var på mästerskap och sådär så då är jag ju både 100% jobb och 100% pappa. Men det tycker jag faktiskt bara är superkul. Men jag tänker att jag vill spela så länge jag kan. Jag fick ju en paus där under graviditeten och jag fick lite nytändning där. Men jag känner väl att jag vill vara på den här nivån så länge jag bara kan orka.